Nu det är dags att köra till nästa kund. Vi ska köra den här vägen. Det är lite kallt idag. Vi längtar efter sommaren. Men förra veckan i fredags, det var så varmt och skönt. Det var nästan 18 grader. Första dagarna det var så jobbigt, man kunde inte hitta adressen. Man skulle använda bara GPS. Men nu jag lärde mig. Det är nästan 2,5 år jag jobbar här. Jag har samma kunder varje dag. Så. Så hon har lite dålig. Så jag ska bara in. Hej Britt-Marie! Hej. Allt är bra? Nej, Vad har hänt? jag trodde jag aldrig skulle få se dig idag. Nej, du kommer se mig idag. År 2015 kom ett 20-tal afghanska ungdomar till HVB-hemmet Stångberga utanför Brottby i Vallentuna. En grupp människor från den lokala församlingen i Svenska kyrkan besöker hemmet och det är första gången jag kommer dit. Några av församlingsmedlemmarna sjunger i gospelkören där och sjunger en sång tillsammans. Mohammad Zäta, en av de afghanska ungdomarna, ser Josefin dirigera och ställer sig sedan själv upp på en stol och härmar henne och får instruktioner. Under åren som följde lärde vi känna ungdomarna, inte minst under flera fester som församlingen anordnade, bland annat Noruz, det vill säga iranskt nyår. Jag följer här en av killarna, Ramin Rimi. Det här är historien om vad som hände sen. När vi kom till Stångberga, vi hörde, speciellt när vi såg många har kommit från kyrkan. Vi trodde, nej, kanske de ska göra någonting, kanske de ska säga ni måste byta religion och sådana grejer. Vi var lite rädda. Sen vi sa nej, först vi tackade nej. Speciellt mormor Gerd, hon bakade kakor. Vi sa nej, vi ska inte äta någonting. Det här, du vet, fläskkött och sådana grejer. Vi sa nej, vi ska inte äta. Sen efter många gånger de gick och kom, vi började lära känna varandra. Sen vi hade en kompis också där borta i Stångberga, han kunde engelska. Han började prata med Josefin och han berättade till oss, Josefin är en bra människa och sådana grejer. Sen vi började prata med Josefin. När jag blev papperslös, jag började få känsla mer på Josefin. När jag blev papperslös, ingen hjälpte inte mig. Utan Josefin. Sen jag tänkte mig själv också. Första dagarna som jag såg Josefin, jag sa nej, kanske hon är en dålig människa, hon jobbar på kyrka. Men när jag blev papperslös, när jag såg hur Josefin försökte hjälpa mig, sen jag har ändrat mig. Sen hon hittade bostad till mig i Brottby. Men i skolan också, jag hade bara 13 månader på mig att klara utbildningen och hitta fast jobb. Nu, det är jätteskönt, man känner att man är fri. Man kan jobba, man kan börja plugga annan yrke, man kan åka runt. Du är fri, du kan göra vad du vill. Det finns inte skillnad mellan jag och en svensk nu. Det är kanske bara färger och hudfärger, det är ingenting annat. Till exempel här när jag kom till Sverige, när jag såg polisen, jag var så rädd. Tills nu, när jag ser polisen, jag är så stressad. Jag vet inte varför, även jag gjorde ingenting. Men när jag ser en polis köra bakom mig, jag får panik. För att i mitt hemland är det idag, de brukar först, de kommer att slå dig. Sen de frågar, vad har du gjort? Jag hade en vecka också på mig, jag sa till chefen på intervju. Sen han sa okej, jag ska tänka. Dagen efter han ringde mig. Han sa okej, du får komma och börja. Sen de erbjudade mig 2 tjänster, det var på kvällar. En 75% fast på kvällar och en 50%. Sen jag frågade Josefin, jag sa okej, vilken är bättre? Sen Josefin sa, om du ska fylla kravet, du måste ta 75% tjänsten. Sen jag tog den här 75% tjänsten. Exakt sista dagen, Josefin har kommit hem till oss. Och vi skickade allt pappret som man behöver.
Det var 22 februari. Var är vi nu då? Vi ska köra till andra kunden. Vi är i Skarpnäck, vi ska köra till Håndal, Stora Håndal. Okej. De är mina kunder för att idag är sista dag. Jag ska vara ledig en vecka. Jag ska köra till dem och fixa grejer. Ibland några av dem ska boka till tid till vårdcentralen. Eller lämna provet. Eller de ska handla någonting. Eller laga mat, jag kan hjälpa dem också. Men det här jobbet, det är så enkelt. Den här jobbet. Varför enkelt? Ibland det är jobbigt. Det här jobbet är enkelt för att man kör till kunderna. Det är inte som äldreboende, du fastnar bara på en plats. Man kan köra och ta lite frisk luft. خیلی بچه میفهمی چرا؟ چون کامرا اینجاست. Vad är stranden? Vi är i strandet där nere. Vi brukade ha så här grillkvällar där. Så vi brukade ha så här hamburgare, kyckling eller så här olika mat. Som, vi var många. Grillade ägg. Ja. Välkomna! Jag heter numera Alexander Umit, förut hette jag bara Umit. Och vill säga något mer. Jag bor fortfarande i Vallentuna. Studerar idag på Stockholms universitet till studievägledare. Innan dess pluggade jag till integrationspedagog med arbetsmarknadsinriktning i Hudiksvall på en yrkeshögskola. Men hittade inget jobb. Apropå att pratade med Vallentuna kommun med politiker som sa att just nu så behövs ingen integration. Alla ska bli integrerade på egen hand och de som är här, de ska inte bekosta samhället. Jag heter Ramin. Jag jobbar som du vet hemtjänst. Jag är utbildad undersköterska. Så jag jobbar fortfarande på hemtjänst. Mitt namn är Ali Nasseri och jag bor i Södermalm. Och just nu håller jag på med att göra en liten film, kortfilm. För att jag ska ha någon arbete innan jag ska komma in i universitet som regissör. Nästa år jag ska börja och ja. Men det här året håller jag på med, jag pluggade i januari, februari. Men nu har jag så här sökt jobb inom restaurang. Så jag kommer jobba i Gröna Lund i år. Okay. Största skillnaden är med individualismen och kollektivismen skulle jag säga. När jag bodde på en by och där var det att alla kände alla. Så att barnen blir uppfostrade av hela samhället. Så att om jag gör fel, då vet alla vem jag är. Och alla uppfostrar mig på något sätt. Så jag kan inte göra bort mig. Alla har koll på mig, alla känner mig, alla känner mina föräldrar. Så att i Sverige när de säger hur många kusiner har du när jag säger. Så alla blir chockade att just när jag presenterar. För alla känner varandra i generationer så bor vi i samma by. Så fortsätter man så och det blir väldigt svårt för andra att förstå. När man kommer i Sverige så att en bor i Stockholm, den andra bor i Malmö, den andra bor i Umeå eller i Norrland. Så blir det väldigt svårt också i Sverige att barnen när de fyller 18 så blir de skyldiga att försörja sig själva. Men det funkar inte så i Afghanistan direkt så att där är barnen på något sätt ska försörja sina föräldrar. Och det var också en av de största skillnaderna som jag la märke till. Att även om du är afghaner som är här, de försöker så gott de kan redan härifrån också hjälpa sin familj. De ser det som ett skyldighet att föräldrar har hjälpt dem en gång, nu ska de hjälpa tillbaka. Men det var lite konstigt. I Iran och mest i Asien, de alla grannar de känner varandra. När det blir liksom fest, de bjuder varandra. De har kontakt med varandra. Om det händer någonting, de hjälper varandra. Men inte här. Ibland jag kommer tänka också, om jag blir gammal, om jag kommer ramla, ingen kommer inte hjälpa mig här. För att det här kulturen, det är så, alla människor de tänker på sig själva. De vill inte ha kontakt med någon som de känner inte. Eller det är svårt att de får kontakt med dem. Tills de kommer att börja lära känna
Det är så annorlunda, speciellt på den här sättet. Så när jag pluggade på yrkeshögskola så var det ett känt att de sa att svenska barn, om du är bjuden hemma hos någon, barnen ska stanna i sovrummet tills de äter middag. Så att grannens barn får inte äta middag hos dem. Och för oss så det är väldigt annorlunda och chockande. När alla är hemma oavsett hur mycket det är, alla ska få mat samma tid. Grannar eller gäster, vem det kan vara. Och det var också någonting som man började fundera, okej, hur funkar det verkligen? Är det så alla svenska familjer, det finns det undantag som har de här reglerna eller normer? De människorna som hjälpte oss att komma in i samhället, de betyder väldigt mycket och de la så mycket av sina fritider på oss. De jobbade och så kom de hem och på fritiden så de la tiden på oss. Och det tror jag vi kommer alltid minnas det här. Men många har glömt det. Har glömt det? Ja, Ja, killarna. ja precis de. Mesta. Mm. Ja, det tror jag. Alltså, Det är tråkigt. jag tror alla människor typ så här att man glömmer efter ett tag. Det var fantastiskt att vara här och bada och lära ungdomar simma och grilla och leka. Jag tänker på som en kille som Ramin som berättar historien om hur, eller som berättar tidigare i filmen, att han är så glad för att han är fri och han får göra vad han vill och det är ingen skillnad på honom och någon annan svensk ung vuxen liksom. Så tänker jag, det går så bra för honom. Och han är så uppskattad på sitt jobb och han verkligen brinner för att göra det bra för de här kunderna som han har, de här äldre människorna. Och jag vet att han till och med lagar mat hemma och tar med sig. För att det finns vissa maträtter som tar lång tid att laga som de vill ha. Jag förstår att de gillar honom. Men jag tänker också på hur otroligt jobbigt han har haft det sedan han kom hit. Och inte bara han utan de allra flesta. Det tog 8 år drygt innan han då fick sitt permanenta uppehållstillstånd. Och nu, hur han kan liksom andas ut och liksom, tänk om han hade kunnat fått göra det direkt. Det enda han vill är ju att få bidra till samhället, jobba med människor och liksom leva ett bra liv. Jag tänker att det är ju samma situation för nästan varenda afghansk ungdom som kom. Vi såg ju på tv och läste tidningar att flyktingvåg var på gång till Sverige hösten 2015. Och så jag jobbade som körledare i församlingen på den tiden, så var vi och sjöng adventssånger på ett sjukhem. Och så såg jag att det satt ungdomar ute i ena flygen med mörkt hår. Och då tänkte jag att nu har flyktingvågen kommit till Brottby. Nu har vi chansen att göra en insats. Jag heter Josefin Vanerus och jag jobbade som integrationssamordnare i Svenska kyrkan i Össerby församling från årsskiftet 2015-16 till och med våren 21, det vill säga under det vi kallar för flyktingvågen. De som kom till Stångberga var ju 25-30 stycken. Av dem så omfattades hälften av nya gymnasielagen. Den andra hälften som inte omfattades har det varit tufft för. 3 av dem har flytt vidare till Frankrike där de fick uppehållstillstånd. 2 har flytt vidare till Tyskland där de också ansågs ha skyddsskäl och har fått uppehållstillstånd. Och 2 återvände till Afghanistan. Och de har jag, den ena ingen kontakt med alls, den andra oerhört sällan. Men de som omfattades av nya gymnasielagen, de har det gått jättebra för. Alla har fast jobb och 2 av dem har också lämnat fast jobb för att börja läsa på universitetet. Så att de har fått kämpa hårt. Verkligen. Man var tvungen att klara gymnasiestudierna inom en viss tid. Man hade 6 månader på sig att skaffa ett fast jobb efter bara gymnasiestudier. Det är nästan en omöjlighet. Men de klarade det.